Brasileiro, brasileiro. Maradona är störst. Han är mycket större än Pelé. Maradona är mars grande que Pelé. Det kan ju diskuteras. Det kan man ju ha lite olika uppfattningar om. Men det är ju två av de största i alla fall, så är man ganska politisk. Vad tycker du då, Backe? Alltså, jag var ju med lite runt ändå Pelés storhetstid, och det är ingen tvekan om när han debuterade som 17-åring och avgör VM, och han vinner ju trots allt 3 VM-guld. Så att jag tror man kan bedöma dem bara på respektive årtionden ungefär, och då har de sina egna storhetstider. Men här är inga tvivel om vem de tycker är störst.